de voir et tes latudes ne t'entermine. Iscoc et fur, aplocats multram, furia podina ruda le par. Varfer verdus a fina clede dotter, du mjölk att mai rosen är stjärna om det jag mjölkar skärorna av en natt om lätten och av en natt natt och dag känner du akta dig för björnen tror du han river lisseko har du tappat henne ska jag fråga blivit så grov i rösten och har inte valet som det börjar rådna för solen. Vad ser du där nere i bygden? Jag ser vattenhjulet i forsen. Jag ser röken från skorsten. Vilka skorsten? Kvarnfolket! Fick bälla spår. Jag ska gå innan det mörknar. Vad är det för lukt jag förnimmer? Det luktar skåp, det luktar får, det luktar hö. Nej du! Det var skvallerbär du plockade. Hur lätt var det då? Och hur tungt är det nu? Det skymmer mor, jag ser det dotter min. Mörkret faller tjockt som en fäll och nu stiger jag utför, utför. Bli kvar du och vakta på ysten, lita på mig. Jag ser på röken om elden slocknar. Elden ska inte slockna, lita på mig. Godnatt då. Glöm inte aftonbönen. Not more.
Was
noch ein Jagd so sind und morgen. Wenn der Hort denn? In sorry, Mats anders loschon, Tage dick, schächt die Margareta Hansdotter, die min ekta hustru, at elska digi lust honnöd. O till ett hårt tecken giver jag dig din Mari. Die Margareta Hansdotter, tager dig Mats Anders Larsson till min äkta make, att älska dig i lust och nöd. Och till ett vårdtecken mottager jag denna ring. Människor sedan må säga, kvitt har oss lika. Det undrar jag. Sig själv. Det är blå
Sei deinte. Sed min rectra norit. O min sit po. O mecin dansar. Son po brello. E mecin amar nisis qui. Sforlige. Rorans pedar. Son po brello. Venin in circa carregner. Mascavi calla denni. Seiet du so. Derfor, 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 for at jeg ikke får være kroner. Even om vi firar brønno, hva skal han heta? Olika både som brødkjøvere. Und for den und min forengång ni kjærar jag dig han var hot mot dig varför ska jag vara snäll dig god du Mats inte jag inte jag Mats bli arg för se om du kan inte menar du det vem kan veta det skynda dig Mats på det kommer någon jag har på stegen att det är mor. Är det din mor? Var det lille? Gå! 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 Fanta, lille! Fanta! Som gick på var så grov i rösten kan tänka. Och brudstängerna höll och reset med. Vad det är konstigt. Lugn ska slina för därverska. Vitt vår skeps. Lyfter du hand mot
Kleider, wie alle paar Kleider, so Kleider, finde so so. Vor wie lullen, so Kleider. Die Bonnet, vilket ditt finns inte. Vill du svara? Jag svar! Ta mig om jag ljuger. Du ska inte svärja till skam. Det går ett tal i byn. Ett underligt tal. Om vad? Det sägs att Mats ska få kvarnen. Är det sanningen? Lika sant som att ett otåligt sinne tar olycka på sig. Ska Mats få kvarnen? Tänker han gifta sig? Det undrar alla. Med vem? Med vem vara må? Och den hans kärleksinne faller på. Helt visst en kronbröd. Du har guld på fingret. Ja. Är du fest? Ja. Men kronan, har du tappat kronan? Spåddes till krona. Sälj den som bär den med äran. Såg en krans i vattnet. Var är kronan? Den kommer. Den kommer. Thank you.
Kommer väl inte och stör. Med det gjorde mor, Madame Larsson, ja visst. Det var ju jag som hjälpte lilla jungfrun. Och jo, men ni lovade att aldrig tala om det mer. Vi ska inte heller tala om det. Men hur står det till med den lilla? Det är nog så bra. Var inte så otålig, lilla jungfru. Vem sa till dig? Vi sa den lilla korta rösten och den lilla nätta foten. Men det är guld på fingret, ser jag. Då får jag komma med på bröllop snart. Det finns tjänster som inte låter avspisa sig med pengar. Och människor som inte låter avspisa sig. Alldeles rätt, min flicka. Och till den sorten hör jag. Jag märker det. Jag. Och en till. Vem då? Länsman. Länsman! Ja, länsman. Det är en så märklig man. Och jag känner ingen som kan lagen utan till från perm till perm som han. Du och jag skulle aldrig kunna lära oss den som han. Men det finns ett kapitel som jag i egenskap av jordemor har lärt mig utan till. Det är det märkvärdiga 14:e kapitlet. Det är för märkvärdigt med sina många paragrafer. Vet vad ni vet. Vi råkas på bröllopet. Gudna och gudna med länsman.
kanske jag får komma, nu kanske jungfrun tar emot jordemodern. Vad ger ni den här? Vad tar ni? Du ser det, jag ser det, hela världen ser det, och det finns ändå inte. Så ta det. Får jag nu komma på bröllop? Kom, säg välkommen. Då ljög jag. Döva dig. Du är välkommen. Om du går nu. Bröllop. Låt hyttan kucka över, jag kuckar också. Möter du din far? Ja, far och mor och kvarnen får jag. Se, det var jag. Var fick du den? Min mor gav den. Var hon här? Inte vår lille. Svik du nu. Jag sviker inte. Inte dig, kärsti lilla. Vi säger nu. Lösningen har skett. Bröllopet rustas. Men den lille sover i skogen. Vem mjölkar kon? Vem slår i skon? Och ger den lille att man tog det. Sa du något? Inget. Det tycktes det. Om man tog det. Med sig själv. Någon måste se till den lille. Det finns bara en. Då är det snart, Kitta. Säg då. Du ska säga det. Det finns bara en. Utom vi som vet om den lille. När du vet. Varför ser du inte? För att
du ska säga det. Det är jordemodern. Sa du inte så? Jag sa inget, men nu har du sagt. Och jag lyder dig, Mats. Det vet du. Tror jag inte. Men jag har lytt dig. Han fryser i skogen, fryser ihjäl i skogen. Tyst, jag hörde något. Inte, han sover. Jo, jag hörde något. Inte, hörde du. Jo, jag hörde. Väck honom inte. Om han skriker kan han höra. Tror du att någon hört honom? Att din mor hört honom? Detta skulle vi aldrig ha gjort, Kerstilla. Och gjort vår bäst. Vi får ta honom i natt till jordmodern. Först måste jag till byn. Jag tar honom. Och väck honom inte. Jag får väl säga godnatt. Rör inte. Tänk om jag aldrig fick se honom mera. Så skete hans vilja vi inte kan vänta. Ske hans vilja. Du sa det. Vad sa jag som gör dig så nöjd? Att du böjer dig under hans vilja utan vilket inte sker. Allt som sker är hans vilja. Godnatt på Kersti Söta.
wie du docker sei. Schöste Garten. Wort mir denn, vor wie du docker. Schöste Garten. Wort mir denn. Nicht, fahr Henkel. Klokidja, min hore trøter. Var skal du ta det? Nog for jeg vet hva det borde rykkes. Tyst, tyst. Farfar tenker. Hva tenker han på? Er det om Mats og Kjersti at det skal stå bryllet? Är det Kjersti? Jo, mitt barn, sanningen kan höras från spina barns mun. Ska Kjersti ha Mats? Om de vill ha varandra. Väl talat, lill Mats. Jag vill ha min docka. Om Mats vill ha sin. Må han. Jag tycker om Kjersti är snäll. Hör på den. Margarita Hansdotter ska äkta som Mats Anders Larsson, min son. Släkterna har stridit och hatat länge, allt för länge. Jag har sent om sidor fått för mig att innan jag slutar ögonen och går till sista vilan måste det bli slut på denna strid. Kasta en blick på dessa papper. Jag har sett bra, då lägger jag dem på elden. Hatar sin tid, älskar sin tid. Hatets tid måste vara ute.
Er will nie ha Bröllop. Um två veckor på tredje lysningsdagen haster det. Har vi inte väntat länge nog? Kanske det. Kersti, jag har lekt med dig på mina knän när du var ett barn och haft ditt vackra huvud i mina händer. Du har ett sånt vackert huvud med en liten tjurpanna. Därför har du fått din vilja fram. Låt oss gå och lämna de unga.
du med de andra? Sede! Är det släkten du tänker äkta? Så det här är julet. Det är julet. Åh, nej, som det dånar. Det är vårt. Har man tackat så länge man hör det, för då har man väl.
söker du dig så vänligt, trodig, haterska, synderska, spägerska? Vad sägs? Spår du en trollkvinna? Rep! I hentmans hus! Jag spår dig, kvar den hedin! Vänden därefter! Åt sina männer, flyktiga kvinnor, måla mål till veda! Trollkvinna är du! Ja, skatte kan jag leta! Låt mig leta en liten skatt åt dig! I skogen fyra dig. Från den lilla. Nej. Jo, han sover, sa hon, så snällt, så snällt. Långt bort i skogen. Vad har du i håret? Nej. Du är jordad. Rita jordad. Det med det. Brita är under ögat. Kan du blända henne? Inte jag. Man kann er samvittet i rent.
Aftonklockan. Nej. Ja, även. Du har himmel. Åh, jag hör den inte, nej. Det är ont, är du farsam? Forsen i skogen, slagan på lågen, pingla på ängen. Men klockan inte. Det är ont, det är ont. Bret har förhäxat mig. Då får hon ont. Thank you.
spegeln. Ich will ihn spegeln, ha. Låt han vara. Du måste se dig när ingen annan fick. Vad är det? Ja, säg det. Smetor, får jag det som faller? Nej, du. Vad ska du med det? En klockkedja åt Mats. Mats kan väl få? Det vill jag inte. Den färgen får jag aldrig. När jag är död ska du få det. Han ord jag håller. Vart ska du gå, far? Vi ska hämta kronan hos handelsman. Den har kommit från stan. För kronan. Vänta, jag följer med. Det man inte sett, men man vet ändå så mycket man vill. Barn är det en brud som ser så ledsen ut när hon fått en hennes hjärta tror till. Hur är det fatt? Vilket? Ska man svara så till en gammal vän som i morgon med det här laget är en släkting? Det finns unga töser som är avundsamma och som gärna vill att gå i brudstol. Kanske det. Är det det nya livet som väntar i kvarnen och köket? Men det blir inte att gå och hojta och låta i skogen där vinden blåser och björken går. Inte dansa på logen om lördagsafton. Är det allvar hon reds, lilla vän? Det är inte så farligt med det allvaret. Det gör livet gott och sätter lite högtid till det.
vad har hon på hjärtat? Är inte Mats snäll? Det var oss väl. Är det släktingarna som är höga och kärva? Se på den där lille gynnaren. Han tycker om sin svägerska och det bådar gott. Barn vet var de har sina vänner. Tycker Kersti om barn? Varför frågar ni det? Jag tror han somnat. Han förtror sin värnlösa sömn åt en främmande som inte ville något ont. Har han sett till Mats? Han var ute med pojkarna och rustade i kvarkammaren där dansen ska gå imorgon efter noter. Det var länge sedan vi hade kronbrud här. Var det? Kersti får en snäll man. En god för god åt mig. Var inte bitter när jag menar vänligt. Jag var inte bitter. Det var rena sanningen jag sa. Vi har svårt att förstå varandra. Det ser ut som vi inte fick vara vänner. Varför inte du? När jag menar gott, fattar hon det ont och tvärtom. Ja, det är ofta så när något är på tok. Vad är på tok? Ja, inte vet jag. Inte jag heller. Hörni, hörni, åt ett rent samvete kan man lägga för utan att spilla. Är det rannsakat för? Det var inte. Länsman kan inte tala med kvinnfolk. Kersti! Ja, vad menar ni? Vad menar du? Vad menar ni? Tror du så brukar mina kvinnor fråga? När de undrar om jag vet något. Vill veta? Är du där?
jakten igen. Åh oh, nej, inte går jakten på kvällen. Vad är det då? Låt mig först stoppa om den lille. Den lille. Det är rart med små. Ja, du är ensam. Ja, de gick. Allt är fientligt. Allt. Imorgon är bröllop. Och jag tänk. Jag tänk. Imorgon är bröllop. Och så sitter jag i kvarnen. Hos mig i kvarnen. Spöden kommer för att skönja oss. Thank you.
kommen Tage. Willkommen, Land Fremder. Min Tochter efter detta, de gamla är glömt. Så blek om kinden, blod åt hjärtat, vad tynger därunder? Inget. Inget var mycket. När du åker, går jag före. Dit du går, går inte jag efter. Faller du på knä, står jag. Vem kastar stålet efter dig? Inte jag. Thank you.
Du ska få något te. Armband ska du få, men inte ha mig. Armband av gel. Nu träder jag på ditt huvud. Då står jag på ditt hjärta. Nu stampar jag din hemlighet i jorden. Eller vatten, eller elden. Du ska dö ännu fler dagar i rad. Du ska dö för mened, för lögn, för dödande, för stöld, för kränkning, för svek. Sex gånger ska du dö på det sjunde, en barna för sex gånger. Evigt ska du inte vila, svartkästa med silversked ska du inte få. Granris och klockor inga. Kan jag tänka? Nå då så. Hörde stegen. Räkna dem. Ett, två, tre, fyra, fem, sex. Kronan är det inte.
tack a Kjersti, har du lagt honom där? Nej. Nej, tala sanning! Känner henne inte. Giv du aldrig hade känt henne. Se, ögonen är borta. Men munnen, den vackra munnen och den lilla hakan. Nej, det är inte hon. Vad har ni där? Ni står som omkring en grav. I en grav. Vad ligger där? Allt, vad värre hade ditt liv? Vem har gjort med detta? Hon. Det är osant. Det är sant. Ljugerska av lögna släkt. Dom i förväg. Vem kärar? Jag, Rädda Larsson! Mot vem? Mot Kerstin Margareta!
schon Krona. Tu bitte ne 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 Oh, Lila, so please.